Okej, okay, Mats Lundqvist heter jag. Har ett långt förflutet på Chalmers. Jag började som student 84. Jag doktorerade 96. Att jag tänkte börja säga så, man ska alltid hedra någon som hedrar skall. Att jag hade inte stått här idag om det inte vore för den förra borgerliga regeringen. Jag ska förklara strax. Och att jag ser så glad ut idag beror på den nuvarande borgerliga regeringen. Okej, okay? Det innebär inte att jag därmed vill ansluta mig till någon partipolitisk färg. Jag tycker det är bra att undvika det i alla fall ett tag till. Får vi se hur länge jag lyckas. Men låt mig förklara då varför. För det kommer hjälpa er att förstå det här med vad är entreprenörskap? Vad är Chalmers och universitetets roll när det gäller att främja entreprenörskap och affärsutveckling? Inte minst då mot en hållbar framtid. Vad har regionen och inte minst då faktiskt, jag kommer nämna det också, Göteborgsmoderaterna här spelat för roll för att jag ser så glad ut idag. Kommer jag återkomma kring. Och sen har vi då den nationella, och jag räknar med att vi redan också kommer beröra, vilket vi gjorde i början, lite grann internationella nivån. Utan att skrämma allt för mycket, så jag ska försöka knyta an till det, men jag är i grund och botten en person som tror att vi via eget entreprenörskap ihop med andra, gärna över gränser där vi samarbetar. Vi som jobbar på universitetet, de som jobbar i företag och har lite tid över att jobba med vårt entreprenörskap och annat entreprenörskap. Och givetvis folk som jobbar i det offentliga som också då personligen engagerar sig i de här frågorna. Det är där det händer. Och ordet nysvenskan Triple Helix var precis egentligen en förklaring till det. Det är inte strukturer egentligen som samarbetar här, utan det är individer som mer eller mindre representerar strukturer. Jag är självklart chalmerist, jag jobbar på Chalmers, men jag är också en entreprenör som väljer att lägga en hel del av min tid, inklusive denna kväll, precis som ni, på att försöka bygga någonting bortom det som Chalmers är idag och som Göteborg är idag. Nåväl. Det var lite grann om mig. Va? Att jag står här idag beror faktiskt på att förra regeringen bestämde sig för att göra en hel del saker sommaren 93. När de väl kände vartåt det lutade, misstänker jag. Men ändå, de gjorde ett antal bra saker. Ett var att de tillät att Chalmers blev en stiftelsehögskola. Vi vann mot KTH. Jag ska återkomma kring vad det har betytt. En annan är att det finns något som heter Innovationsbron idag, som hette under en lång period Teknikbrostiftelsen. Och Teknikbrostiftelsen i Göteborg har varit en förlöpare här i Göteborg och i Västsverige för att bygga en regional entreprenörskaps- och innovationssatsning och innovationspolitik. Innan den fanns så sköttes det mesta från Stockholm. Inget ont om stockholmare, men de är inte så ofta här i Göteborg. Va? Så att vi måste inse att när vi pratar innovation, ny affärsutveckling etc. så behöver vi en lokal och en regional förmåga. Teknikbrostiftelsen, numera då Innovationsbron, har varit en sån som har satsat då på vissa av de här sakerna. Bland annat oss på entreprenörskolan, men också sånt som Venture Cup har ni säkert hört talas om. I Göteborg är vi 4 gånger bättre än närmast konkurrerande del av Sverige, vilket råkar vara näst bäst i öst då. Och vi är per capita 4 gånger bättre än näst bästa när det gäller antalet affärsplaner och så vidare som vi skapar. Och det är inte bara studenter och det är inte bara vi som jobbar i innovationssystemet, utan det är mer och mer folk som har hittat till den här kulturen som vi har nu lokalt, som till stor del, men icke till bara del, kommer ur närheten till högskolorna. Det vill säga Chalmers, Göteborgs universitet etc. Va? Vad var det mer som skapades? Mistra, Pernilla, vad är det någonstans? Kom också ur denna satsning. Det var löntagarfondpengar som lades där och KK-stiftelser etc. Va? Allt detta skedde då precis innan maktskiftet 94 och har gjort att det fanns på Chalmers då, där jag ju doktorerade 96, så fanns det en förmåga att jobba med lite mera kommersiella nypor än vad man är van vid att en högskola och ett universitet gör. Konkret innebar det bland annat att vi startade en inkubator, Chalmers Innovation. Det var 99. 97 startade vi och var med på det då, Chalmers entreprenörskola. Går vi tillbaks till 94 så var vi med och startade
påstår vi i alla fall, Sveriges första amerikanska riskkapitalbolag som fortfarande verkar här i Göteborg men över hela Norden och heter Innovationskapital. Det startade vi ihop med bland annat Bure och lite andra aktörer. Det kunde vi göra eftersom vi nu då sedan 94 har varit ett aktiebolag. Jag är alltså anställd i ett aktiebolag. Vi kan till och med göra dotterbolag och avknoppningar och har verktyg i våra händer som tyvärr våra kära kollegor på andra högskolor och universitet inte riktigt än har. Men den nuvarande regeringen håller på med en autonomiutredning. Titta på detta nu. Vi hoppas och tror att de kommer att ge utökad mandat och utökat förtroende men också kräva mer ansvar av oss på högskola och universitet. Och jag förstår. Om man är företagare, om man är medborgare, om man är vem som helst som inte jobbar inom för högskolan, att det finns anledning att titta på sådana som mig. Sköter vi oss? Gör vi ett bra resultat? Klarar vi av att ha de vassa kommersiella nyporna för att inte det bara blir att vi missbrukar skattemedel? Och mitt ansvar är givetvis att övertyga ihop med då, mina kära studenter och mina kära kollegor om att ja, vi gör nog det trots att det finns väldigt stor potential fortfarande att göra ännu mycket mer. Inte minst inom hållbar utveckling. Så det, därför står jag här idag. Jag hade alltså inte då när jag doktorerat haft en förutsättning att vara med och starta Chalmers entreprenörsskola. Eftersom då hade vi inte varit en stiftelsehögskola. Vi hade varit ett traditionellt statlig myndighet. Vilket då fortfarande vår kära stora syster Göteborgs universitet är. De gör ett jättebra jobb trots det. Men de har det tuffare för de är alltså en myndighet. Det hör man ju själv att det är lite svårt att vara entreprenöriell. Och samtidigt hela tiden vara en myndighet. Man måste få lov och känna att man faktiskt tar lite risk och tar lite initiativ och inte hela tiden ska täcka upp så att man rapporterar så som en statsman mot någon stackars farbror staten någonstans i slutändan. Va? Utan det har betytt mycket för inte minst innovationsfrågor och mer också när det gäller utveckling av utbildning och forskning på Chalmers att vi då har varit en så kallad stiftelsehögskola. Att jag är glad idag, det beror, skulle jag vilja påstå, på att Moderaterna i Göteborg 2005 gjorde att en viss Fredrik Reinfeldt kom och hälsade på hos oss. Vi var jätteglada, ett gäng för detta studenter, ingen här idag va, räck upp en hand. Nej. Och jag själv hade 2 timmar med Fredrik och det kändes lite grann här som att när han lämnade rummet att fasen också undrar inte om det här kommer gå vägen va. Vi gjorde ingen stor sak av detta alls. Vi urusla på PR fortfarande. Vi borde givetvis ha lagt ut det på webben och annat, men det gjorde vi inte. Men vi såg det lite grann som ett intimt möte och att det inte skulle exploatera det själva. Men vi gjorde det i ett läge och det var när vi nu skrev ansökan inom ramen för regeringens entreprenörskapsstrategi. Och det var exakt ett år sedan då skrev vi en ansökan och det gjorde även Jönköping och Lund och KTH och Uppsala. Och vi konkurrerade då om 15 miljoner kronor för att bygga vad som då regeringen hade bett oss göra. Framförallt Anders Borg här har förstått och säkert också Fredrik som han var här och hälsade på hoppas jag, men vem vet. De bad oss på universitet och högskolor att komma med förslag på hur vi kan göra avancerad entreprenörskapsutbildning. Och herregud, vi är ju avancerade. Vi har byggt 40 bolag under de här åren. Några av dem kommer presentera sig nu efteråt här. Så jag tänker inte skryta om det utan det kommer komma senare. Va? Och de växer och de säljer. Och väldigt många är inom miljöutveckling och så. Så vi tyckte nog att vi var ganska avancerade. Så vi skrev på där. Men så tittar vi på konkurrenterna då, du vet KTH och andra, de hade ju rabblat professor hit och professor dit och det hade inte vi gjort. Vi hade bara nämnt ett namn och så hade vi sagt, betonat då verkstaden och det är det vi är bra på här. Vad är det vi gör? Vad är det för resultat? Och det är typiskt Göteborg va? Men vi nämnde faktiskt att Fredrik var på besök då 2005 för vi tänkte att det här kommer ju faktiskt från regeringen. Så tänkte att det är bra, vi nämnde i alla fall att han var här. Och jag har ingen aning om det har betytt något, men i vilket fall så kändes det lite grann som att den här satsningen på avancerad entreprenörsutbildning kanske någonstans ändå visar på hur vi som jobbar lokalt med det konkreta företagsskapandet, att nyttiggöra forskning etc. också nu på något indirekt sätt kommunicerar med den i alla fall nationella strategin kring entreprenörskap och innovation. Det känns som att det är där vi är just nu va? 2 minuter eller? 1 minut?
två sekunder. Ja, ja, men jag måste ju knyta ihop säcken lite, va? Så att det är därför jag var glad. Ska vi se, har jag sagt vad innovationssystem är? Det har jag inte riktigt, va? Men jag, som ni förstår så är högskolan så som en aktör unikt positionerad att jobba mellan det publika, det skattefinansierade och det privata, så har vi en enormt viktig roll.